Jag är ett automatvapen. Du kommer inte undan bara 4 av 5. Höll jag våldskapitalbaren. Skrev med wiggas vid bankomaten. The real gun layout is decided upon. Föddes byggd och inte naken. Gör slag i saken, ger eld i baken. Skott hår på huvudet eller på magen. Gillas inte utav lagen. Din bra sak på dagen. 16 fragment, aldrig bäst av klagen. Klart vaken, elspart cykeltasen. Hämtas ut på arena vägen. Nilsson Goldman, tag för maten. Barn på bordet i utanförskapen. Säger upp bekantskapen i samhällskapen. Suicid på bybarnen, djup utan bara farten. Jag är ett automatvapen, jag på fanen. Jag går dag och dagen i orten autobraven. The real gun is tested against the car doorsen. Ungefär 6000 mikrofaraden. Is required for acquiring pulsen. Inte rakt in i kaklet, in i radhusen. Skolan försöker lära mig, kanske jag som lär om någonting. Fast ta karaten, varje kapacitor kostar 8000. Väl brand draken i natt och stop system. De små döden använder min automatvapen. Jag är de som designar sedlarna du tjänar sen. Meta samhällen, prata inte med maten. Jag bara spyr som att prata med Watting. Watting! Tunna gemenskapen skapa automatvapen. Jag är ett automatvapen. Här tar mig patent. Jag vill inte längre ha den. His name is Robert Paulsen. Sverige som du vill lämna dig i vanskapen. Ställnings tag av den. Jag har dina barn, att ge dina barn. Jag våldtar din mamma bruttom. När jag besöker min egen pissar jag på graven. Kill your darlings, har du hört på maken. Jag är ett automatvapen. Det är inte koronen, fråga varenda imamen. Jag var där på Bataclanen. Vart fan står ni nu i Pride-paraden? Utanför eller innanför ramen? Om förra plattan var en varning, brandlarmen. Så är det när de första spadtagen. Själv sa ner ingen. Vem bryr sig om mig nu? Ingen.